ansiktsvård. Lite öronmassage och rengöring. Hur känns det? Bra. Vad roligt att höra. Är det din första gång här?
serum av mig. Börja med att rengöra dem, massera dem och smörja in dem. Ja, en hel behandling helt enkelt. Och det som jag tänkte börja med är att torka av dem så att de är rena, så att vi kan massera. Okej? Är det okej om jag bara känner?
Gör det igen. Självklart. Absolut. Jag kan faktiskt skicka med dig några av de här krämerna jag har använt som en gåva. Så att du får dem. Så kan du hålla på med lite hemmaspa hemma. Det är så här.